I'm a blood man. In Africa, I be the folk and the boot man. Jag vill inte tro att skiten jag ser är sann. Som sker här i Sverige. Jag har lagt på att fylla mitt block med sex droger, rock, fylla och brott. Lev livet som jag vill, tro mig, jag kan inte skylla på något. Vill att lägga micken på hyllan för gott. Han mått kev, när det känns som att det bara tar tid. Dessa frågor måste nå, men det blåser på, det är svårt att stå på fart. Skulle jag be, så skriker detta blir ett tag. Så jag kan inte stanna, innan slaggar vi och lär oss här. Välkomna Blast, tredje året. Vi har en co-host med oss. What's your name? Jack Thriller, baby. All Night Bandit, Frank Lotion at this bitch. That's right, Mr. Slap the shit out your favorite comedian. Alright, whatever. Shout outs to all the sponsors for Burn, SMS, Audio, Bishop's Arms, Medbro School, and anyone moving. Make sure, stickscrew.se. Bahaga Sida! Grizzly Msamoga! Det blå skåpet, make my day. Let's go reggae. Och på min vänstra sida, Malmö make some noise. Oh, 103rd eye! It's dreams of dreamers. Tre runder, vi bestämde att brothers over here börjar. Let's go! Är ni med, Blast? Yeah! Fan, vad fett. Hey. När du mötte Arman så körde du en hel rond om att han ställde in er battle för att han fick lite ont i tanden. Sen ställer du in din battle på Vendetta-finalen 2 dagar i förväg för att du fick lite ont i halsen. Du körde en spelning kvällen innan, men när du kom till battlen så fegade du som en bitch. Du påminner fan om Ill Bill så mycket som du nojade över onkelns fix. Kompis. Shit. Så du hade en ursäkt för att banga, men det var dock en bluff. Du hade inte material för att Anton inte ville skriva åt dig efter han fått en knuff. Och nu vill den här fjantiga reggae-musiken skina som att han har gått lite tuff. Du gör fortfarande musik om att stoppa Bush! Och nu väntar vi spänt på er låt att ni ska fördöma Nordkorea för att de hotar med kärnvapen. Det ni kommer göra om Reva och den om att vi dumpar alldeles på tok för mycket plast runt om i världshaven. Balladen om drogmissbruk, om hur det kan tära på folk och upptempolåten om att utsidan inte har någon betydelse så länge som det som finns i själen är gott. För ni vill bara sprida kärlek, kramas och mysas. Våld är ju dumt, folk med vapen är dryga. De där himla Babylon kan fara och flyga. Shit, ni måste ha skit under naglarna så som ni skrapar på ytan. Nej, fan, jag måste ändå säga att ni har hjälpt mig. Jag fick fan en uppenbarelse när jag skulle skriva om er. Jag har aldrig tänkt på det här så innan, men bra saker är bra. Jaha. Och dåliga saker är dåliga. Nej. Tack för att ni gjorde en skiva om det. Jag tror helt ärligt inte att Adolf Hitler hade dödat några judar, bara han hade fått höra slå en sjua. För du spelar ägg fantastiskt. Du gör det med så mycket energi. Ni kommer bota all ondska i världen och nyckeln är musik. Jag menar, till och med barnen i Afrika hade kunnat leva lyckliga med HIV om de bara fått höra er fantastiska singel Kryddan i mitt liv. Alltså, ni måste vara Sveriges mest naiva idioter om det kommer till ett sätt att skriva. Mår du bra när du köper små barn? Alltså, era låtar är så jävla efterblivna. Jättepinsamt. Tror ni på fullt allvar att folk som livnar sig på trafficking bryr sig om en skitta reggae-skiva? Nej. Har ni sålt ett enda ex i Riga? Nej. Har ditt jävla äggskakande brutit upp en enda tjeckisk liga? Nej. Nej. Så håll käften, fitta. Time. Yes. Hej. Visst. Vi gör låtar om saker som är fel. Saker som är satans fel. Men mannen, du gör en låt som heter Är du bull? Är du lugn? Tack Grizzly, för du förklarade det. V, hunden har ögat.
Anser vara Sveriges bästa lag, man är klart vi är fetast. Bevis om samma svetsade som jag skulle hoka till brud ikväll. Skulle Olof skryta nästa dag om att han hokade en trekant. Och Grizzly, det här är ingen lek, man. För ett tag trodde jag att vi var nästan vänner. Och så var det nog ett tag om jag tänker efter. För jag stöttade dig och försökte få dig med i gänget. När du kom till fotbollslaget där jag spelat länge. Ja, du var lugn, schysst, gav mig props för musiken. Ville ha med mig på något tape, jag hade varit soft på den tiden. Och när vi battlade så sa du att vi var feta, det var roligt och sånt. Och vi peppade dig och sa att du borde prova en gång. Så jag undrar varför du började bete dig som jävla hora mot oss och snacka skit bakom ryggen som ni gula på oss. Du stötte hatare på nätet som sa att mina rader var bulla. Du skrev att mitt sätt att performa gjorde så att jag kom undan. Men trots all skit som du sagt om mig har jag aldrig skrivit något tillbaka sen hur mycket jag än hatat det. Och jag har aldrig rört din långa äckliga näsa och hur mycket jag än har velat skada den. För jag är bättre än så. Och jag vet att så fort vi möts i ringen, så fort vi möts i ringen får du på käften ändå. Ja, du som alltid såg att min skämtsamma stil. Är du nöjd nu, ditt svin, är inte skämtar ett skit? Du borde skämmas, din gris. Hej! Du borde skämmas, din gris. Visst, vi var vänner en tid, men du förtjänar inte längre min respekt i ditt liv. Och även om din kuk säkerligen är längre än min, är din personlighet fan inte ens hälften så fin, ditt äckliga skit. Martin, chef, Martin, ditt fula jävla ansikte för mig, jag vill att boxa dig. Så jag menar inte att du kommer få nog av tredje ögat när jag säger att du kommer få knock av mig. Och jag är tjock med gay. Så jag menar inte att jag kommer hinna dig från att gå när jag säger att jag kommer stoppa dig. Hej, Kristen, Kristen, Grizzly, vill du ha ett roligt skämt? Det här är min hand. Kommer du ha det? Du förlorar mot den. För att du själv god liten jävla idiot, jag hade saken i sann. För du trodde på fullaste allvar att jag skrev props och skaka din hand i en scen som går ut på att kränka och hata varandra. Din satans knast. Det är något som är satans ball. Jag hörde din låt så fort lampan släcks. Den handlar om att du är rädd för att släcka lampan. Mannen, om du ska vara rädd för någonting, kunde du för helvete bara välja något annat. Så vad ska du göra? Ja, du kan komma som en gangster med pangpangs eller en badman med en armstaff som går till anfall. Du hade ändå inte haft någon chans alls. Jag hade bara suttit laid back och slappat och bara ej. Shut the fuck up. Och slå, hey, och slå en snabb knack på min lampknack. För om Martin har haft en flickvän som smyget fram och bara älskling, gissa vem, så skulle Martin flippa direkt och gett en fitta med den. Och Grizzly, min vän, jag har en fråga som jag funderat på ett tag nu, mannen. Om du var högt uppe på en klippa och precis höll på att ramla av ifrån kanten och Jocke kom, hade du då tagit den handen? Skitsamma, visst ni har haft skoj ett tag, men om ni fortfarande känner glädje så är det dags att hålla tillbaks. För nu ska nämligen Martin och Grizzly försöka läxa upp oss med oss och gör så hårda bars. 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 Stick, man. Ja, fan. Har man mig fortfarande? Ja. Right. Okej. Okay. Du är ingen rasta, Olof. Du är vit som papp. Och det är inte reggae-musik, för det har samma melodi och takt. Ni lägger ingen vikt på lyrik och rap och switchar stilen snabbt från att snacka om att kapitalister är girigt pack och att varje parti är fuck till att helt plötsligt bli komedi och göra vad som helst för att få lite skratt. Jocke, är du en rimmetaforisk krigare? Okej, okay, berätta hur många krig du varit, men låt mig förklara en grej lite snabbt för min tid är knapp. Om du hade varit i krig och det varken var ett gevär eller kniv du haft, så spelade det ingen roll om du haft rim eller metaforer. Du hade varit död lika snabbt. Men du rimrunkar och folk köper den billiga skit du sagt för du gör det med publikkontakt. Men jag tycker du borde blivit lack med tanke på den energi du lagt på att rimma så fruktansvärt jävla mycket men ändå få så lite sagt. Så det här med nödrim är något ni bemästrat i punkt och prickar. Men punchlines verkar inte vara en sak ni upptäckt. Det måste varit jävligt tråkigt att spela rundpingis med er i skolan. Ni kör bara upplägg. Och Jocke. Du vill alltid stå i centrum. Det är därför du beter dig så jävla dräggigt. Men det är klart att du är bandets mittpunkt. Det går inte att stava reggae utan eggy. Men i början av all den här battle-cirkusen tyckte folk ändå att det stil du körde var ball. Du börjar med att rimma en massa irrelevanta saker och hitta på en historia där inte ens hälften av smörjan är sann. Sen spelar du över och lägger in lite roliga röster så att hela skiten känns som teater som du framför en akt. Men som Anton sa, folk har börjat se det för vad det är. Simpelt, billigt och tråkigt. Som mot honom skulle du vara hård istället, men den stilen rimmade dåligt.
Så nu den här tag team-grejen du har med Olof enda gången som folk tycker du är bra. Av någon jävla anledning gillar folk er tillsammans, så det ryktet har ni kvar. Men som solorapper är du slut. Du kommer inte längre på roliga dialekter och krystad rappare för att du kan köra det snabbt. Så det är väl bara naturligt att man håller sig till en ledhund nu när ögat är kast. Time! Hej! Grizzly! Att höra från Grizzly att man är dålig på att rimma. Alltså shit, du borde knipa din käft. Mannen, du har rimmat fejla den linen och säga detsamma. Trodde du att det rimmar perfekt? Shit. Okej, okay. Jag hade inte skrivit en enda punchline innan Ozone vaknade. Jag ställde upp mest för att prova något nytt och för att stötta något som någon polare startar. För att vi är bäst på att skriva bars när det är inget vi hävdat. Men det är lugnt, vi ställer upp här om det är någon som vill tävla. Vi diggar och dricker bärs och står i ringen och jävlas. Men när det kommer till det här så går vi splittrade vägar. Ja, hur blir det så här? Två utflippade killar och ut de där skämten och skratten. Jag ska bara vara hårda bars i den här branschen och korrekt efter mallen. Hej, sorry men jag kan inte hjälpa den mannen. Jag vet inte ens vad som händer för fasen. Det kändes som jag bara satte pennan i handen och puff, blev jag någon av de bästa i landet. Förresten av flabben, att ni reagerar på komiska rader är fan med helt otroligt. Jag menar, ni betalat skit mycket pengar för att komma hit ikväll, då ska ni fan ta ha det roligt. Hey. Så Grizzly, ditt fula as, om jag hör dig säga någonting kul idag eller om du försöker få publiken att njuta av någon humorrad, kan du bara vara stolt över att du ljuger bra. För du har alltid sågat hur vi har satsat vårt krut på var roliga och försöka få publiken ljuv och glad. Så från och med nu vill jag bara höra dig kicka sig gör så sjuka bars. Alltså du fattig fucking hitlare som vi borde skära huvudet av. Ja du din slas, du borde slappna av nu min vän. För du beter dig som en hatare jämt. Jag svär jag såg han på Lunds humorfestival. Han stod på gatan och skrek med ett plakat med en text där det stod bars av och skämt. Grizzly snackar om att han sysslar med gatorrap. Nej. Och försöker läxa upp oss som att han var med när det startade band. Men sanningen är att han var ett hiphop sen hans projektarbete i sin gymnasieklass när han var 18 bass. Nej shit, vad tidigt du startade man. Det var du, Sugar Hill Gang och Afrika Bambaataa va? Nej. Och Martin, även om ditt framtida rara barns första ord hade varit far, hade du direkt matat ett slag för att han inte la någon bar. Men mannen, saken är klar. Vi måste lyssna på dessa hiphop-poliserna så vi kan lär oss något ut av deras hårda prat och begåvade bars. Ja, hur gick nu den där tunga låten ni la? Vi är hungriga, så vi inte fått någon mat. Nej, nej, bars, det är för mycket bars, man. Nej, jag måste nästan sticka på platsen. Ja, varför det? För jag är törstig, så om jag inte får dricka något vatten. Nej, stick. Just fuck detta. Nej, vad fan, hur gick han ändå? Hey, Olof. Ja? Du måste stanna som om du inte ska gå. Nej, oj. Så jag vill retenera. Och ni måste förstå, det fanns mera feta rader i den där klassiska låten. Rader som, vi får då växa, vatten på åker. Nej. Varsågoda, skrattar ni åt det. Men det är rader som de som får Grizzly och Martin att vara våra fucking idoler. Pass på. Bars. Okej. Ni är två jävla hycklare och jag ser det som så här. En hycklare är en person som uppmanar andra att leva på ett visst sätt men sen inte själv lever som man lär. För ni blir svin efter ett par öl, sexistiska as. Ni är som föräldrar med alkoholproblem som svingar mot barn. Det krävs bara att ni hittar ett glas för att man ska se era värderingar switcha totalt. Och ni kör vänstervriden rap som fördömer en pengadriven värld. Men när Olof inte lyckades hitta plus etta hit till Blast så krävde han att få den biljetten sin i cash för att han inte skulle ställa in det här. Du är en jävla diva som gömmer dig bakom en mask och bara snackar skit i dina jävla texter. Men du är inte Big Shot som Justin Bieber bara för att ni båda har svårt att leva upp till den helylle image som ni strävar efter. Amen. Så du kunde inte fixa en plus ett? Det innebär att varenda en av dina vänner gärna pröjsar en lax i inträde bara de slipper ditt sällskap. Medan jag kom hit med din morsa och sa att den fittan får smäll snart om hon inte fixar min kvällsmat. Men du måste känna dig dum nu när ingen vill hänga med en hund. Jag menar, din nästa reggae-låt kommer förmodligen heta typ Ensam i Lund. Och vad är det med er två och era jävla budskapslåtar varje gång ni samarbetar? Palla var så engagerad att man gör en låt om trafficking och att pantamera i samma veva. Jag svär, Olof,
Du är nästan som Bob Marley på nytt född fast i en annan skepnad. Ni räddar världen en pantburk i taget. Det kan jag garantera. Exakt. Exakt. Så Jocke. Så Jocke. Vi kanske inte kan panta en pantburk lika tungt som du. Men vi har i alla fall inte gjort en låt om att panta en jävla pantburk som du. Yeah. Och varför är du så jävla röd i ansiktet? Jag är van att se dig blek som en fucking engelsman. I första ronden sa han att Grissi har längre kuk än han. Självdistans. Och du ska vara glad att det här inte är jidder på riktigt, för då hade din kompis sprungit. Grattis till din nya frisyr. Du ser nu ut som varenda 45-åriga tyska kvinna som någonsin har funnits. Time! Denna panta. Visst, du kan snacka skit om vad oseriösa panta mera låt, men det lunkar väl knappast berörd. Det är bara synd att vi inte gjorde en låt som handlar om att det är svårt i Dalby, så som riktiga rappare gör. Och visst, jag är röd i huvudet. Jag är alltid röd i huvudet för jag har astma, så ni vet. Men nej. Och när ni håller på, när ni säger det, visst tar jag det hårt. Men då är det bara för mig att lägga en rebuttal, som om jag svarar på något. Grizzly. På hela ursäkta min franska, var det fan mig sämst på att rappa. Men ändå tänkte Grizzly, det finns pengar i allt fan. 140 för min skiva, knappt den enda som haffa. Så du fick ändra dina tankar och sänka din standard. Nu har jag sett på Facebook hur du tvingar folk på den. Ja, plötsligt ska du skänka till alla. Mannen, det var en skiva med en försäljning så kass att du är tvungen att döpa nästa till ursäkta min platta. Och Martin, Martin, du borde passa dig ditt fuck up. Jag får på ett enkelt knäpp kan jag få dig att psyka ut helt galet. För jag känner någon som känner någon som känner han som fixar ljuset på Babel. Hey. Ja, mannen, snubben är skadad. Om någon ska släcka ljuset i rummet så har snabbt skjutit sig i munnen bara för att kunna se ljuset i tunneln. Ja, bara tanken på mörker gör han rädd jämt. Han har inte träffat sin släkt ens för att han är för rädd för att gå på släktträff. Släktträff, släktträff. Skitsamma, nu är det äggfest. Hej! Hej! Lyssna! Ägg till påsk, ägg till jul. Vi älskar ägg på något vis. Ägg i bröd, ägg i kakor, ägg till räkor och sill. Du kan ha ägg på din pizza eller ägg till ditt mil. Och du kan dricka det på röst om du tar hjälp av en vis. Framförallt så är det ägget som har gett oss ett liv. Så fuck hönan, kom först för det tänket är skit. Det var ägget såklart, ja för ägget är king. Ja, vi är galna i ägg så spelar ägget är shit. Men vinna detta easy. För min skrivstil är så het att det kan vända en istid eller bränna ihjäl Khaleesi. Och jag är fan med kungen över oss. Ah, det är busy. Och på riktigt, det räcker med en bar från en dryg hund och jag dödar dem båda. Så jag snackar inte om någon barnsång eller mysstund när jag hoppas att den björnen får sova. Och jag kan lova att öva inför battles kan vara jobbigt som fan. Man måste skriva på texten så kommer paniken och stressen när man ligger och vrider och vänder. Men grisslan tänker, den skiten är enkel. Jag bara langer upp i chipsen och läsken och kollar filmen ikväll. Hey, lyssna, jag kommer slå grisslig. Okay. Som han snubben i den filmen med björnen och någon som slog någon. Fuck, jag kommer inte ihåg riktigt. Skitsamma, nu är det något viktigt. Hej, ni båda var med i Vendetta, men det var inget som imponerade mig för saken den är. Du kom med spökskrivna rader och du kom lika långt som mig, Martin. Och jag var inte ens med. Så att vi tar hem det här, ja det är väl enkelt förstås. Vi kommer vinna som om ni är sämre än oss. Stick med. Sticks är byggnaden över till domarna, hold up. Vi är tillbaka, Sticks in the building. Mina damer och herrar, vinnaren av den här battlen är 2-1. Vinnaren är 2-1, Third Eye Uhud! Yeah!
kört, man. Tungt. Boom. Det här var den sista för mig. Så jag är glad att den blev fet. Alltså. Kom. Let's talk to them in TV land. Shout out to everyone. My man, tell them what to do. Jack Thriller, baby. Like I said, man, they're going down in Sweden. Hey, check this out, man. Talk. Yo, I don't know what the fuck they were saying. But it was amazing. But you know what I'm saying? I get it. This is what we do in Sweden. This is what we're doing. We have battles that people don't even understand, and it's still amazing. What's up? I want to say it again. I want to say it again. The ozonebattles.com. Glöm inte Sticks crew. Punkt SN. Tack till alla sponsorer. We had blast, baby. We're going to keep this moving. I'm going to go get Swedish lessons now. Vi såg tag team mellan Grizzly och Martin Zamora mot Third Eye och Ohund. Lite kort, jag gav det till Third Eye och Ohund. Jag tyckte Grizzly och Zamora hade jävligt grymma roliga grejer. Första ronden till exempel där Grizzlys punchline där med Ill Bill och Onkels fix var snygg. Skit under naglarna, skrapa på ytan som Martin Zamora körde. Rimmet, reggae, vad var det? Reggae-musik, reggae-skivar, ex i Riga, sålt några ex i Riga om det där med trafficking-grejer. De hade bra grejer, men alltså, flera grejer i flera ronder. Men jag tyckte att Ohund och Third Eye riktigt rodde hem att switcha sin stil och inte så här, skämta så mycket utan göra en grej av att nu gick de in och var sura och de gjorde det fenomenalt bra. Det var en oväntad grej och de rodde hem det. Ibland när man vill flippa en sån grej så landar det inte bra alls. Det landade väldigt bra överlag. Och jag tyckte över hela världen kändes det som att de hade rummet mer. Även fast Zamora och Grizzly hade skitgrymma grejer. Så det var vibben man fick. Tack. Jag dömde Ohund, Third Eye, Zamora och Grizzly. Jag röstade på Zamora och Grizzly. Jag var den enda som röstade. För att jag tyckte att de har alltid delivery. De har den delivery som är sjuk. Och de matchar ju andra så pass bra att det är nästan som att Third Eye, precis när Ohund inne avslutar sin rad så börjar Third Eye, han kommer perfekt in, alltså kommer perfekt in på varandras rader och det är ingen som kan matcha det i hela Sverige. Jag har inte sett det i någon annan liga någon, förutom The Source och Michael på engelska. Men jag tyckte barsmässigt, rond för rond, förutom rond 3 blev de slaktade i. Alltså hela den här ljus i tunneln, ägg, när de tog fram ägget, jag trodde först att det skulle funka men det funkade. Den med Jag var inte ens med, Vendetta, raden från Ohund och riktigt jävla grymt avslutet på Mo. Men de första två rundorna tyckte jag barsmässigt att denna gången deras delivery och hemmapublik, de har sån sjuk hemmapublik, det har de. De är älskade, men det är just för att live är de så jävla sjuka. När man ser dem live, alltså det är riktigt jävla underbart. Men idag var jag fokuserad på bars, jag vet inte, och även om det var så jävla grymt live, textmässigt man hörde att Zamora och Grizzly la mycket mer tid på texten. Liksom så, alltså, tack för att ni gjorde en skiva om det. Och ledhunden, ögat är kast. Det var Baddons bästa punchline, tycker jag. Yeah, that's it basically. Alltså, jag tänker inte gå in bar för bar allting. Men fel battle. Helt underbart.